would not be there. Ja, nej, nej, nej. Det går fort, mamma. Men ringa med dig kvar dag, till dig kvar dag. Det går fint. Ja. Ja. Få en kläm. Jonas, få en kläm. Ja. Kläm och... Lika hög idag. Ja. Nu kläm till bästa far upp. Först du bara får aldrig klämma. Ja, pappa. Ja. Bästa far man får. Aldrig klämma. Ja. En gamla man. Söt. 90 år. Det går fint, mamma. Vi snackar med, nästan inte Lisa. Vi bara snackar med dig hela tiden. Ja. Det är så vanligt. Det är så vanligt. Nabo. Men kom ju hem igen. Har du hoppat? En månad. Nu du är när kackan. นี่เราจะลงออสโลแล้วนะคะเริ่มจะลงออสโลแล้วเริ่มเห็นแผ่นดินแล้วThank you.
passengers going to Buru. The gate will be 8:02 and departure time 10 before 4. If I haven't read your flight, please check the screen inside the airport. เราจะออกไปต่างประเทศแล้วนะสายก็บินต่างประเทศแล้วนะ